Okej, hörni, idag är det frityrskola. Jag ska dela med mig recept på fish and chips, alltså en fantastiskt god fisk med pommes serverad med remouladsås. Och sen så ska jag även berätta vad du ska tänka på när du friterar. Hur många grader ska det vara på oljan? Vad ska man tänka på när man har friterat? Och ja, men hur gör man när man friterar helt enkelt? Det ska jag visa er idag. Häng med! Vi ska då fritera idag och jag ska fritera torsk som jag ska panera. Och jag kommer även fritera potatis och ska göra jättegoda pommes frites. Och det hela ska serveras med en riktigt god remouladsås. Och många kan tycka att det är lite, så här, lite läskigt att fritera, men det är det inte alls. Om du bara lär dig tekniken så är det busenkelt. Jag friterar alltid i rapsolja. Så här har jag en stor burk rapsolja som jag friterar i. Det finns frityrolja som man kan fritera i också. Och jag tror att frityrolja tål liksom hög temperatur, därför den heter just frityrolja. Men rapsolja funkar också alldeles utmärkt. Det finns andra sorters olja som jordnötsolja om man vill ge maten en god så här, nötig smak. Men jag kör alltid rapsolja. Ett bra verktyg när du friterar är en hålslev så att du kan lyfta upp maten som du har friterat och låta oljan rinna av ordentligt. Ha en tallrik framme med papper på så du får rinna av lite så här överflödig fett får rinna av på pappret. Och sen så ska vi snacka mer om temperatur och sånt när vi står och friterar. Jag börjar med att göra såsen. Det är en kall remouladsås och en sås mår bra av att stå och gotta sig i kylen. Och det är därför jag börjar med den. Till min remouladsås behöver jag crème fraîche. Och crème fraîche är liksom, ja, men det är hög fetthalt, det är extra krämigt. Jag tycker det passar jättebra i remouladsås. Vill du hellre ha gräddfil så funkar det jättebra. Och vi behöver bostongurka i vår remouladsås. Och exakt mängd på allting, det står i länken i beskrivningen. Majonnäs. Jag har i gurkmeja, inte så mycket för smakens skull utan mer för färgens skull, som ger en så här fin gul färg. Du kan skippa det om du vill. Jag tycker såsen blir jättefin när den får en lite så här gulaktig ton. Gillar du curry kan du vända i lite grann också. Jag kör utan idag. Här har jag dijonsenap som är fantastiskt gott i remouladsås. Så det har jag i. En smakförhöjare. Och lite citron. Inte så mycket, typ 1-2 matskedar. Här får du liksom smaka av och känna efter hur mycket du vill ha. Salt och peppar. Salt och peppar. Vi börjar lite försiktigt med saltet. Bättre att du har i lite grann, smaka av och tillsätt mer om du tycker att det behövs. Än att du har för mycket på en gång och det blir för salt. Så enkelt är det att göra en supergod remouladsås. Ner med allt i en skål och blanda. Alltså gurkmejan, det ger faktiskt ändå en riktigt god smak. Förutom att det är en trevlig färg. Jag vill ha mer salt. Och faktiskt lite mer gurkmeja så det blir lite gulare och godare. Sådär någonting. Och så blandar vi. Nu får den här åka in i kylen. Och sen så ska vi ge oss på paneringen till fisken. Som är jätteenkel. Innehåller få ingredienser. Inget ägg eller något sånt. Så, in med den i kylen. Nu gör jag en ganska liten mängd fish and chips. Jag ska göra en portion för att visa er hur jag gör den här rätten. Jag jobbar med torskfilé. Den har varit fryst, jag har tinat upp den. Och så har jag torkat den med hushållspapper. Den är fortfarande lite fuktig, jag kommer torka den lite till. Och jag kommer dubbelpanera den. Jag kommer först vända den i vetemjöl. Och sen så kommer jag vända den i min smet. Och smeten innehåller
vetemjöl. Och anledningen till att jag vänder den i vetemjöl först, det är för att paneringen fäster bättre om jag vänder den i mjöl först. Och sen så har jag majsstärkelse. Majsstärkelse ger den jättefin och frasig yta till den här smeten. Och sen lite bakpulver. Salt. Vet du. Så, lite salt. Salt och kolsyrat vatten. Kolsyrat vatten ger, tycker jag, en sån här riktig frasig konsistens till fisken. Det blir liksom så här extra krispigt, men har du inte kolsyrat vatten, kör med vanligt vatten. Det går jättebra. Och man ser liksom hur bakpulvret aktiveras direkt när jag har i det. Jag vill ha en klumpfri smet, inga klumpar, så att jag rör runt. Jag behöver ungefär 1,5 deciliter kolsyrat vatten. I England så använder man öl istället för kolsyrat vatten i paneringen. Det är ju en brittisk rätt. Så vill du ha öl i din panering så är det bara att köra. Sådär någonting. Nu ska den här smeten få stå och svälla lite grann i ungefär 10-15 minuter. Och sen så vänder jag i fisken. Sådär någonting. Jag vill också även här smaka av sältan på paneringen. Perfekt. Lite salt, men inte så att det tar över. Nu får det här stå. Och jag ska skära mina potatis. Det här ska bli pommes. Jag ska göra en väldigt enkel pommes. Just det, jag ska även ha lite citron i min panering. Det är gott. Till våra pommes frites. Jag ska göra väldigt enkla pommes. Jag ska skära potatisen i stavar och fritera. Det absolut bästa sättet att göra pommes frites på, alltså få så här riktigt drömfrasiga pommes, det är trippel friterade pommes. Det är inte svårt, men det är många moment. Det du gör först, det är att du skär potatisen i stavar, låter det ligga i vatten, i kallt vatten ungefär typ 30 minuter. Och det är för att du vill få bort så mycket stärkelse som möjligt på potatisen. Och sen efter att du gjort det ska du förkoka potatisstavarna. De får absolut inte koka sönder, utan bara liksom koka lite snabbt. Och det är för att ytterligare få bort ännu mer stärkelse. Sen friterar du potatisarna i ungefär typ 5 minuter. De ska bara få, de får inte bli bruna, liksom bara få yta. Låt rinna av på papper och kallna helt. Och sen fritera en gång till. Då får du de här fantastiska pommes frites. Det här kan du göra, men om du vill lyxa till den fredag, då kan du förbereda så här, det näst sista momentet. Att du har haft dem i blöt, du har förkokat dem, du har friterat dem. Ställ dem åt sidan. När det är dags att käka, då bara ner i den heta oljan och fritera dem. Så får du trippel friterade pommes. Och de är helt fantastiska, så blir så här riktigt, riktigt frasigt. Men vi ska inte trippelfritera idag. En vardag när vi ska käka fish and chips, då trippelfriterar vi inte. Så att jag kommer helt enkelt skära potatisen i stavar och ner i het olja. Jag skalar inte potatisen. Jag har tvättat den noga innan och skrubbat den lite grann. Så att jag friterar stavarna i sin olja. Nu får inte de här stå för länge så här, för då kan de lite bruna, det vill vi inte. Så att vi ska vara lite snabba här med fisken. Här har jag vetemjöl som jag ska vända fisken i. Jag vill torka bort överflödig vätska på fisken. Ett, så får det absolut inte vara någon droppe vatten när du friterar. När du droppar någonting i het olja och det är vatten, det kommer börja liksom bubbla och skvätta olja. Det vill du absolut inte. Men sen så torkar jag också även för att jag vill
att paneringen ska fästa. Så att torka noga. Vänd i vetemjöl. Här är då torskfilé. Jag kommer vända det i smeten, men jag ska först hetta upp oljan, för att så fort jag har vänt den så vill jag vända ner det i min smet. För att nu kan vi komma hit. All right, nu ska vi fritera. Nu ska jag berätta vad du ska tänka på när du ska fritera. Jag har två stekpannor nu, och det är för att jag vill fritera fisken och pommesen lite snabbt. Annars kan du köra allting i en stekpanna. Börja med pommes fritesen och sen tar du fisken. Fisken kan ge smak till oljan som inte är så trevlig till pommesen. Det som är nice, oljan som jag friterar pommes fritesen i, den kan jag ta tillvara på och fritera och använda igen. För att potatisen ger inte så mycket smak till oljan och är ganska fräsch. Så att det du kan göra efter att den har svalnat, sila den, oljan, och lägg det i en burk. Här har jag olja som jag har bevarat från en fritering. Och så kommer jag ta fram den nästa gång. Man ska tänka på temperaturen på oljan. Den är jätteviktig. 180 grader är perfekt när man friterar det absolut mesta. Det är inte för varmt, men det ger ändå den här fina gyllene yta som du vill ha när du friterar. Är det alldeles för varmt när du friterar, då får det du friterar färg utanpå jättesnabbt, men förblir rå i mitten. Ja, men när du friterar så här, men låt oss säga churros, som är så gott, så är det så här degigt i mitten och får jättemycket snabbt färg utanpå. Det vill vi inte ha. Har jag för låg temperatur, då blir det så att det suger åt sig massa olja och du får det inte frasigt. Så att är du inte van att fritera, skaffa en kökstermometer. Det finns många prisvärdiga. Alltså, behöver inte vara en dyr och avancerad. Så kommer det underlätta för dig så du har koll på temperaturen på oljan. Nu har jag friterat typ 5000 gånger, så att jag brukar doppa ner min... Nej, jag doppar inte handen. Men jag brukar känna så här liksom. Jag får en hum liksom så här ovanför när det är rätt temperatur. Den här är liksom fortfarande för kall. Nej, men den här är bra. Jag har förberett en tallrik med hushållspapper på, som jag, så fort jag har friterat, vill jag ha någonting att lägga det på. Jag kommer jobba med min hålslev. Någonting som är superviktigt nu. Nu lyssnar ni. Det här är viktigt. Ha inte köksfläkten på när du friterar. Om det nu skulle hända mot förmodan att det börjar brinna och du har fläkten på, då kommer fläkten suga åt sig all eld. Det går upp i ventilen. Har du grannar, du vill bara inte ha fläkten på. Så ha inte fläkten på när du friterar. Stäng av den helt och hållet, för det är livsfarligt om det skulle börja brinna. Ha ett grytlock nära till hands alltid när du friterar. Om det skulle börja brinna så kan du jätteenkelt bara kväva elden. På med ett lock. Du får absolut aldrig hälla vatten på het olja, för det blir 1000 gånger värre. Aldrig vatten. All right? Och lär det här till era barn om ni har barn. Så att okej. Nu har ni fått med det viktigaste vi ska tänka på. Och oljan kan ni återanvända efter att ni har friterat, beroende på vad ni har friterat. Sila av det, förvara i en burk. Vill ni sen slänga oljan, då häller ni över det efter att ha kallnat såklart i en flaska och ta det till återvinningscentralen. Eller så kan man kasta det. Jag har för mig att det går jättebra att kasta i papperskorgen. Dubbelkolla. Nu är den här för varm. Ni ser liksom så här dallrar. Nu har jag snackat för mycket. Så att jag vill inte ha ner pommesen nu. Och fisken har perfekt temperatur. Så att nu vänder jag ner fisken i smeten. Jag är så här noga med att inte så här vatten droppar typ så här på potatisen om du har tvättat den. Så torka av det. Det låter jätteavancerat det jag säger. Jag vet att det känns så här livsfarligt att fritera, men jag lovar, det är inte det. Det är bara liksom så här vissa moment. Sen när du har lärt dig tekniken, då går det som en dans. All right, bort med överflödig smet och droppa i oljan. Så, och nu kommer jag droppa ner potatisen. Jag vill liksom inte hålla all potatis med min hand och så här, släppa ner det. Då kommer det skvätta. Det vill vi inte. Så bara droppa ner det så här. Ni ser, det var lite högre temperatur i den här oljan än vad den här hade. Då får det friteras. Fisken ska friteras ungefär
5 minuter på varje sida. Det värsta som finns när man friterar eller tillagar en fisk alldeles för länge så att den blir så torr och tråkig. Vi vill inte ha en torr och tråkig fisk, vi vill ha en saftig fisk. Så att ha den inte för länge i oljan. All right, då vänder vi. Så någonting. Nu jobbar jag med 2 stycken stekpannor med höga kanter. Om du inte är van att fritera så rekommenderar jag att du istället tar en kastrull. Så har du väldigt mycket kant, så slipper du riskera att det skvätter olja. Jag har ju friterat så mycket så att jag är van. Men är det första gången, då har inte den vana. Ta en kastrull. Nu tycker jag de ser lite krispiga ut. Kanske någon minut till. Så, okej. Sådär, fish and chips, redo för servering med mina frasiga pommes frites, riktigt god remoulatsås och en frasig fiskfilé. Alltså du måste testa det här och om du gör det, skriv gärna i kommentarerna vad du tyckte. Och du, det är inte så läskigt att fritera. Testa. Vi ses nästa vecka. Hejdå!